Varför är inte hela världen rik? Så enkel är frågan, så varför skulle svaret vara svårt? En fråga som engagerat nationalekonomer sedan nationalekonomin föddes. En som vet mer om det än många levande personer, Jesper Roine, professor i nationalekonomi. Välkommen hit. Tack så mycket. Du är ledamot av Finanspolitiska rådet och en av landets ledande ojämlikhetsforskare. Vad gör en ojämlikhetsforskare? Ja, en ojämlikhetsforskare funderar dels på varför ekonomiska utfall blir olika. Varför är en del personer rika, andra fattiga? Varför lyckas en del företag bra, andra mindre bra? Och samtidigt så finns ju den frågan på ett plan, ett större makroplan globalt mellan länder också. Varför är vissa länder rika, andra fattiga? Och så vidare. Så att egentligen så alla utfall inom ekonomi handlar ju både om att göra saker så effektivt som möjligt, så bra som möjligt. Men samtidigt så ser vi att utfallet blir väldigt, väldigt olika. Och då ställer man sig frågan, varför blir det så här? Och då är en första del av ojämlikhetsfrågan, det är att konstatera hur ser det ut? Vem blir rik? Vem blir fattig? Vilka är anledningarna till det här? Och sen vilka är konsekvenserna av det här? Så att det är egentligen bara att det är liksom, från mitt perspektiv, det nationalekonomi handlar om. Men just med fokus då på varför ser vi de här skillnaderna i utfall och hur ska vi förstå dem, varför är de viktiga för utvecklingen framåt. Hur kommer det sig att du blev intresserad av just den här delen då av nationalekonomin? Ja, alltså till att börja med så var det ju inte alls klart att jag skulle hålla på med, definitivt inte bli forskare, men inte hålla på med nationalekonomi heller. Jag läste allt möjligt och var liksom brett samhällsintresserad. Men det var inte alls så att jag visste knappt vad nationalekonomi var när jag började studera. Men min studietid sammanföll med att vi hade finanskris i Sverige. Och då var det ju en situation där det fanns många frågor, samhället höll på att gå i fel riktning. Och plötsligt så kliver det fram några filurer som verkar ha koll på läget. Ja. Och vilka var de här? Vad höll de på med? Jo, det visade sig vara nationalekonomer. Jaha, vad gör en nationalekonom? Det verkar ju spännande. Och på den vägen var det. Då började jag läsa nationalekonomi. Och sen dess har jag liksom gått in i det. Och nu är du en av de figurerna. Ja, när det kommer nya kriser, menar jag. Ja, precis. Vi får se om jag kan hantera det lika bra som de gjorde då. Men det har gått bra hittills. Ja. Vad är den enskilt viktigaste ingrediensen för att ett samhälle ska utvecklas gynnsamt i fråga om välstånd? Ja, det är alltid svårt med att plocka ut vad är den enskilt viktigaste faktorn. Men jag skulle säga att det handlar om hur samhället är organiserat. Det handlar om, för att använda nationalekonomers favoritterm, vilka incitament finns det för olika aktörer i samhället att göra saker som har kombinationen av att vara både bra för dem själva och för samhället som helhet. Okay. När man får ihop det där, när incitamenten i samhället är sånt att både du och jag gör saker som är produktiva, som vi tjänar på och som samtidigt sammanfaller med att det också bidrar till att samhället utvecklas i en positiv riktning. Då har vi en bra organisation av samhället och då blir samhället också som helhet rikt. Vad innebär det? Kan du ge några praktiska exempel? Ja, alltså det är nästan enklast att tänka sig, vad är en situation där det inte skulle vara fallet? Okay. Det är ju om till exempel incitamenten är sådana att det du gör som gör dig maximalt rik, det går ut på att sabba för mig och för alla andra. Ja, okay. Då har man en situation där incitamenten är sådana att du kanske vill ägna lika mycket kraft åt
att förstöra för mig och för andra som du vill åt att skapa någonting nytt, så att säga. Och det där kan låta som att, men när skulle det där hända? Men när skulle det hända? Ja, när skulle det hända? Nej, men säg så här. Ta ett exempel som jag funderar på om jag ska ta något historiskt exempel som är känt eller något nuvarande. Men ta det nuvarande exemplet. Säg att du är i oljebranschen. Du tjänar alla dina pengar på olja. Ja. Så visar det sig att vi har kommit fram till att det finns någonting som heter solenergi. Vi kan styra om vårt energisystem på ett sådant sätt att vi kan få mycket billigare energi. Och det här skulle potentiellt kunna lösa massa problem, om vi switchar till det där. Men nu är det så att du tjänar alla dina pengar på olja. Ja. Och dessutom så sitter du på den politiska makten att fatta beslut kring de här sakerna om vi ska introducera solenergi. Ja. Säg att det skulle vara så. Jag tror jag ser vad det här är på väg. Ja, precis. Men fortsätt. Ja. Då ser man en tydlig situation där även om det skulle vara så att på sikt så är det här bättre för alla, vi får billigare energi, vi skulle kunna ha ett helt annat energisystem, så kan det här sammanfalla med att du inte riktigt tycker att det här är en bra, gynnsam väg att gå. Det kan till och med vara så att du kanske lägger ner jättemycket resurser på att se till att vi inte gör den här omställningen. Därför att då kan du och andra som håller på och tjänar pengar på just olja fortsätta att göra det. Och då gynnas inte samhället i stort i utvecklingen när det gäller välstånd? Nej, alltså just det här exemplet vet man ju inte hur det skulle gå. Men säg att solenergi skulle vara sånt att det är billigare, det kommer alla till del, det är bättre på alla sätt. Vi säger att det är en situation där det är gynnsamt för alla. Även om de omständigheterna finns där, så är det inte säkert att du personligen gynnas av det här. Och den här typen av exempel finns det historiskt många exempel på, att ny teknologi som kommer fram kanske hotar den nuvarande rådande teknologin. Och då har det visat sig att det finns många situationer där det är väldigt viktigt att samhället som helhet släpper fram den här, tillåter konkurrens, skulle ekonomer säga. Och att man inte då lägger resurser på att hindra de andra, så att säga. Så att det här är exempel på hur organisation kring sådana här saker är viktig. I sikt, textsamlingen, skriver du att frågan om välstånd egentligen handlar inte om resurser, utan det handlar om organisation. Och i din text så är det också en introduktion till de 3 ekonomipristagarna till Alfred Nobels minne 2024. Där Acemoglu, Simon Johnson, James A. Robinson, där var 2024 pristagarna. Du skriver introduktionen här, du är väldigt insatt i vad de har forskat i, vad de har kommit fram till. Vilka är de här 3? Om vi ska börja där. De 3 är professorer som många i... Som du? Ja, lite annan nivå skulle man kunna säga. Ja. Verksamma i USA, alla 3, även om åtminstone 2 av dem är europeer från början. Men Simon Johnson och Daron Acemoglu är verksamma vid MIT i Boston och Jim Robinson i Chicago. De alla 3 har hållit på med väldigt många olika frågor, men det är framförallt Daron som har gjort saker tillsammans med både Jim och Simon, men också bara tillsammans med Jim Robinson, så att de har lite olika konstellationer. Men de har i princip gjort mer än de flesta kring just den här frågan. Varför är inte hela världen rik, och vilken roll spelar då det som ekonomer kallar för institutioner i att förklara den här frågan? Varför är inte hela världen rik? Ja, deras svar är ju just att det finns, om man ser tillbaks på den frågan, så är det ju som du nämnde inledningsvis, att det är en fråga som nationalekonomin nästan är sprungen ur. Så att Adam Smith, som brukar kallas för den första nationalekonomen, hans mest kända verk heter ju just Wealth of Nations. Och handlade om och förde fram en idé som på den tiden var
väldigt radikal, nämligen att till skillnad från vad många andra tänkte sig då, så fanns ett fokus på att länders rikedom hade att göra med just hur mycket resurser de hade och hur mycket de kunde samla på hög, så att säga. Ja. Att det handlade om att sno åt sig så mycket guld och silver som möjligt och så lägga det var liksom det som var rikedom. Antingen finna det på hemmaplan då, eller sno åt sig på något sätt, via kolonier till exempel. Precis. Och det Adam Smith poängterade, det var att det där är inte alls vägen till rikedom, utan det handlar just om att skapa en samhällsorganisation där individer kan göra det som vi idag tänker på som ha en marknadsekonomi, nämligen de kan specialisera sig, de kan handla med varandra, och när de kan göra det där under rätt omständigheter, då kommer det här spontant, vilket är då hans osynliga hand, som ju är en väldigt känd bild, så kommer den osynliga handen att styra det här i rätt riktning. Nu skulle väl Simon och Daron och Jim säga att den där handen är inte så osynlig alla gånger, utan den kräver just institutioner och regler som gör att det här agerandet drar i en sån riktning att det dels kommer många till del, men också att det finns liksom gränser inom vad man får göra, inte får göra i ett samhälle. Kan vi inte ta några av de exemplen som du också känner väl, som gör det tydligt och som Nobelpristagarna använder? Nord- och Sydkorea och Nogales, by på både i Mexiko och på andra sidan gränsen i USA. Så, som exempel på samhällen som fungerar med institutioner som har gjort systemet gynnsamt för välstånd och utveckling av välstånd. Nord- och Sydkorea, kan du inte börja med den? Ja, Nord- och Sydkorea är ett väldigt intressant exempel, därför att för att förstå varför de här exemplen är så viktiga, så måste man också förstå eller liksom vara insatt i att anledningarna och mycket av samhällsvetenskapligt tänkande kring den här frågan har liksom varit en dragkamp mellan olika fundamentala faktorer som man har fört fram som liksom anledning till att vissa länder är rika, andra inte skulle vara. Så att man har till exempel, Max Weber pratar om protestantiska etiken och att det här har att göra med religiösa skillnader till exempel. Att en del skulle säga att det är kulturella skillnader, det är liksom inställning till vetenskap eller inställning till andra saker, det är religiösa idéer, föreställningar. Det är sådana input som har kommit historiskt när det gäller att försöka få svar på frågan, varför lyckas vissa? Exakt, precis så. Och bland de där finns det också då här klassiskt att men det har att göra med vilka resurser ett land har. Att Sverige förstås, säger man ofta så här slentrianmässigt. Vi har ju lyckats för att vi hade järnmalm och vi hade skog och vi har liksom naturresurs. Det är ingen nackdel, va? Nej, precis. Och men det är inte självklart att vi skulle lyckas bara därför. Givet att de har olja och så vidare. Allt sånt där framstår ju då som att men då har det med geografiska förutsättningar att göra. Så där. Men precis som du sa, det finns andra länder som har mycket skog. Det finns andra länder som har tillgång till malm. Eller som inte har någonting. Eller som inte har någonting och ändå lyckas. Precis. Så att den bakomliggande frågan, det är hur ska vi förstå de här olika faktorerna och vilken av dem skulle vara viktigast? Just det. Alltså oavsett kultur, religion, geografi, naturtillgångar. Exakt. Varför lyckas vissa länder? Och då blir Nord- och Sydkorea och Nogales speciellt intressanta. Varför då? Jo, för att det här är platser där man kan säga att Nord- och Sydkorea uppstår på en plats där alla har samma kultur, de har samma historia, de har samma utgångspunkter. Allting ser väldigt, väldigt likt ut. Om något så var Nordkorea faktiskt lite mer industrialiserat liksom på 50-talet när den här då, delningen av landet sker. Och vad består delningen av landet i? Jo, 2 fundamentalt olika sätt att organisera samhället. Alltså 2 fundamentalt olika institutionella setups. Varandras motsatser. Ja, precis. Där det ena då, Sydkorea, resulterar i att trots en viss kultur, trots vissa geografiska förutsättningar, trots all den här gemensamma historien, allting, så blir Sydkorea
ett av världens idag rika länder, medan Nordkorea verkligen inte är det, utan tvärtom är både fattigt och extremt repressivt. Liksom. Och då kan man lättare också se vad det är som har gjort det här. Ja, precis. Eftersom Förutsättningarna var detsamma och så kommer någonting utifrån, en historisk slump om man så vill, gör att de institutionella förutsättningarna blir olika och sen kan man titta på vad händer därefter. Nogales, den här staden eller på gränsen mellan Mexiko och USA, är liknande i att det här området låg tidigare helt i det som då var Mexiko. Många är släkt tvärs över gränserna här. De har samma kultur, äter liknande mat. Liksom allt möjligt är väldigt likt. Men av olika skäl så drogs gränsen just genom den här stan. Och ser man då på vad har hänt med de här människorna som bor på varsin sida om stängslet som de då mycket målande beskriver i sin bok. Och som det är. Ja, och som det är, precis. Och i båda de här exemplen. Det är verkligen ett stängsel, exakt. Det är väldigt, väldigt bokstavligt. Och det gör att man då kan se vad har hänt söder om och norr om den gränsen. Och då är det samma sak där, att de norr om gränsen befinner sig i den amerikanska institutionella kontexten med allt vad det betyder kring att ha politiker som är vad heter det på svenska? Accountable. Alltså kan ställas till svars i val och sådär. Korruption går lättare att hantera i det amerikanska systemet än det mexikanska. Incitamenten då för enskilda företagare, alltså en sån här slentrianmässig grej skulle vara att men vissa människor de är lata eller den här kulturen de bryr sig inte om, de är inte entreprenöriella eller något sånt där. Det visar sig, det är inte det som är grejen, utan det handlar om vilka incitament som ges av de institutionella strukturerna. Du är inne på det där lite grann. Nu ska vi göra någonting tydligt av jämföra några då institutioner. Alltså institutioner talar man inte bara om en domstol eller en länsstyrelse eller något sånt, utan man talar om systemet och de olika delarna som det här samhället då gynnar eller missgynnar människorna. Nogales, Mexiko, då var det problematiken där om man tittar på domstolarna. Ja, det är till exempel att korruption är en större grej där. Så att om det finns, nu hittar jag på, jag kan för lite om exakt domstolsväsendet i Nogales, men en problematik som i alla fall gäller i Mexiko generellt jämfört med USA, det skulle vara att om du är entreprenör och du har ett företag och din svärfar sitter i lokala stadsfullmäktige eller någonting. Så i en viss kontext så kan det där betyda att om du upplever att du får konkurrens här så kanske du hör av dig och säger att kan inte du ordna så att det blir något problem för den här personen som nu, jag tycker det verkar jobbigt att han ska komma och konkurrera med min verksamhet. Slags klassisk korruption. Ja, precis. Och då har man en korruptionssituation. Och svågerpolitik. Ja. Och den här typen av fenomen har mycket mer med de institutionella förutsättningarna för att det här ska existera eller inte att göra än med kulturella faktorer till exempel. Vilket visas då av många sådana här exempel. Att det här är en problematik som när den väl är etablerad så kan det vara svårt att få bort det just av det skälet att många har då investerat i att istället för att konkurrera och vara bäst på det man gör och ha det som målsättning så handlar det istället om att jag måste se till att jag odlar så mycket kontakter som möjligt med de som bestämmer om det här så att om det dyker upp någon konkurrent så kan jag muta rätt personer så att de inte får rätt typ av tillstånd och så vidare. Så att det är hela tiden ett tänk som handlar om, som utgår ifrån vilka incitament finns det för enskilda aktörer att göra saker som är bra för dem själva och hur det sammanfaller med det som är bra för samhället som helhet. Det var ett ganska tydligt exempel. Och då är just det där med korruptionen en sån faktor där vi vet att för samhället som helhet så är det här inte bra.
det är resursslöseri och det blir inte rätt person på rätt plats och så vidare. Och det gynnar inte alla. Nej. Nord- och Sydkorea är väl, det är ju väl det känns så glasklart det där exemplet, men som Nobelpristagarna tar upp och har tagit upp vid olika tillfällen, det är ju när man ser Korea från rymden. Precis. Lamporna, berätta om det där. Jo, men det är Man ser Korea, man kan naturligtvis inte avgöra var gränsen går exakt, men det är ganska tydligt ändå. Ja. Varför är det ett bra exempel? Berätta igen om det där. Jo, men det är i sig ett fascinerande fenomen att om man ser jorden ifrån rymden så är hur mycket ljus som bildas runt städer och sådär är väldigt korrelerat med hur mycket ekonomisk aktivitet som finns på olika platser. Så att man har till och med försökt sig på att liksom uppskatta BNP i regioner utifrån hur mycket ljus man ser ifrån rymden. Så man har tagit ett steg ifrån kan man säga och tittar ner. Ja, Aha. precis. Funkar det? Det funkar förvånansvärt bra. Alltså det funkar ju inte på mikronivå så att säga. Men ser man globalt så finns det en tydlig korrelation mellan ljus som syns ifrån rymden och ekonomisk aktivitet. Och där är Korea ett bra exempel. Och där är Korea ett lysande exempel just för att Nordkorea är som en svart fläck. Det går liksom att du kan nästan rita ut gränsen därför att det lyser bokstavligt talat om Sydkorea. Och över tid så lyser det allt mer om Sydkorea. Så jämför man sådana där satellitbilder från 1990 med 2015 som är ett exempel jag själv använder ibland i undervisning så ser man att Sydkorea lyser helt enkelt mycket mer. Det lyser mer och mer också. Ja, mer och mer också över tid. Medan Nordkorea är verkligen som en mörk fläck. Verkligen mörk i flera bemärkelser. Och det skulle vara, och det accepteras också som ett absolut bevis för att utvecklingen är så mycket. Ja, det finns massa andra bevis på det också. Men det är ett väldigt illustrativt exempel på det här. Det är någon kanske tänker nu, tittar man på Sverige uppifrån, då är det väl rätt så mörkt på sina håll. Men vi har ju goda tillgångar av träd. Absolut. Det lyser inte massor där, va? Ja, Sverige lyser ganska mycket faktiskt uppifrån också. Även med de stora, alltså mindre befolkade områdena med mycket naturtillgångar. Just där lyser det inte så mycket, det gör det inte. Men runt Stockholm och i södra Sverige lyser det ganska mycket. Och som sagt, det är inget perfekt mått. Jag hörde en av Nobelpristagarna, Simon Johnson, mycket underhållande att lyssna på överhuvudtaget. Katrin Kelos gjorde en intervju i FN, men han hade hållit en föreläsning som han var ganska nöjd med, berättade han. Där satt den liksom. Han är ändå Simon Johnson. Ja, där fick jag till det. Liksom. Och han berättar om de här sakerna med inkluderande institutioner och välstånd när man skapar förutsättningar för fler och konkurrens. Hela det här resonemanget. Efteråt, då när han var nöjd, så var det en student som frågade professor Johnson, vad i det ni precis redogjorde för visste vi inte tidigare? Vilket skulle vara någon typ av reaktion på att det är väl inte så konstigt om fungerande länder har bra system och demokrati och växande välstånd? Nej, det kan man väl tycka kanske. Men dels så handlar det ju inte riktigt bara om att säga att länder som funkar. Utan det handlar ju också om att försöka precisera exakt vad. Och det handlar också om det här att man kan ställa motfrågan att men om det nu är så självklart, varför har inte alla länder det här? Ja. Varför skulle en del länder välja att ha dåligt fungerande system? Om det nu är så självklart. Vilken bra fråga. Ja. Vad är det för svar på det? Ja, det är just att de institutionella förutsättningarna och kombinationen mellan ekonomi och politik har resulterat i att de som har politisk makt och ekonomisk makt kanske har intressen som gör att de själva gynnas mer av att inte tillåta till exempel konkurrens eller inte skapa institutionella förutsättningar för att hela landet ska liksom blomstra.
Alltså jag har själv studerat naturresurser specifikt och interaktionen mellan naturresurser och institutioner. Och det är ju ett område där det finns mängder med länder som har enorma naturresurser. Men tittar man på hur det går för de där länderna i snitt så är faktiskt exempel som Norge, Kanada, Australien, väldigt naturresursrika länder, i någon utsträckning Sverige framförallt historiskt. De är undantag. Därför att ser du till naturresurser... Så som de har blivit inkluderande samhälle med... Att de har blivit så rika baserat på naturresurser. Välstånd som kommer många till det. Därför att många naturresursrika länder hamnar istället i problematiken att väldigt mycket fokus hamnar istället på att komma över de här resurserna istället för att skapa ett mer inkluderande samhälle. Utan det blir konkurrens kring att här har vi liksom en resurs som jag ska försöka ta makten över och sen handlar det bara om att behålla den makten. Och då kan det där i allra värsta fall leda till liksom konflikter och krig och allt möjligt elände som förstås inte är bra för landet som helhet. Men det kan mycket väl vara bra för den enskilda person som har makten. Jag ska försöka hålla kompassen här, men nu är du inne på det som är väldigt centralt och det som jag tror mig förstå att Nobelpristagarna också vill visa på. Ja, det kanske inte är så konstigt att fungerande samhällen ökar i välstånd och många kommer till del och där finns naturtillgångar. Men var är hönan och ägget kommer först? Alltså att det är så, alltså, om jag förstår rätt. Institutioner, ett samhälle som skapar förutsättningar för konkurrens, innovation, delar på makten. Det är där det ska börja. Ja, och det här... Annars skulle det kunna vara så att en liten elit, och inte så sällan en maktelit, håller alla i schack, håller alla i våld och gynnas av naturtillgångar. Så det är inte automatiskt att det blir rikt. Nej. Men så institutionerna måste man välja och införa. Precis. Och, tillsammans. Ja, och det här är ju då den något mer tekniska delen av deras faktiska bidrag. Det är att de kom fram till olika sätt på vilka man kan, så gott det nu går inom det här fältet, leda i bevis att just det vi kallar för kausalitet, alltså och vad ger vad, går ifrån att det är institutionerna som skapar den ekonomiska framgången. Det finns många som har resonerat omvänt, som att demokrati till exempel är någonting som kommer när ett land blir tillräckligt rikt. Så att vi måste först få igång den ekonomiska tillväxten och skapa välstånd. Sen kan vi bekymra oss om demokratifrågan. Man får respektera den tanken i alla fall. Ja. Den kanske är kort, men man får respektera den tanken lite grann. Att man tänker att vad bra, bara vi får igång välståndet så kan alla dela på resurserna. Ja, absolut. Och men det är fel. Det är fel enligt, och det är precis en av de sakerna som en del av deras... Så hur outvecklat, hur urfattigt och under vilka omständigheter ett land än startas, så att säga, nationen startas, så måste man vårda de här sakerna som man inför för att det ska skydda fler och fler ska ta del. Precis. Och just att om man funderar utifrån det här hönan och ägget resonemanget och hur ska man kunna separera de här sakerna? Det är ju vad deras forskning då har handlat mycket om, eller en del av deras forskning som lyfts fram i motiveringen till priset. Det är just det här att de har tittat på historiska olikheter i hur kolonialmakter, vilken typ av institutionella setup skapade de i olika kolonier av skäl som hade att göra med hur, i ett av fallen, hur dödligheten såg ut helt enkelt när man kom som kolonisatör till olika ställen. Och på ställen där omständigheterna var sådana att väldigt många dog, där valde man att inte bosätta sig. Och då skapade man institutioner som gick ut på att istället bara
åka dit, hämta grejer och hämta rikedomar istället för att skapa institutioner som på sikt skulle leda till att vara mer inkluderande. Och variation i de här förutsättningarna som ligger långt bakåt i tiden har skapat skillnader i institutioner som finns kvar än idag. Så de har fog för vad de har sagt och vad de har fått pris för. Ja. Kan alla länder bli fungerande samhällen med ökat välstånd och demokrati baserat på den här teorin då? Ja, det skulle jag säga att alla kan. Och det låter hoppfullt. Det är väldigt hoppfullt, men för att man ska kunna jobba mot det så måste man också förstå mekanismerna kring varför den typen av utveckling inte kommer till stånd. För annars så ställer man sig ju gärna den här frågan, men vadå om det finns en uppsättning institutioner som är bra, varför skulle inte alla införa dem? Och då handlar det just om att det är det här samspelet mellan vem gynnas på kort sikt av de institutioner vi har för tillfället. Hur kan det skapa barriärer för framtida välstånd till exempel? Teoretiskt så finns det möjligheter och hopp då, men det kan ta tid. Absolut, men åt andra hållet så kan även länder som har fungerande institutioner kan falla tillbaks och av olika skäl hamna i en situation där till exempel koncentration av resurser kombinerat med politisk makt kan resultera i att man väljer helt enkelt att gå ifrån att ha inkluderande institutioner till att ändra dem till att vi ska ha institutioner som gynnar mig mycket mer. Stort tack för att du var med, Jesper. Tack så jättemycket för att du kom. Trevligt samtal. Tack till er som har lyssnat också. Följ oss gärna, like oss om ni vill, så hörs vi i nästa avsnitt av Siktpodd. Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.